högsta legala säkerhet. Så jobbar vi med kamera- och videoteknologi för att registrera överträdelserna, och det är en ganska viktig del att ha hög kvalitet i det. Likadant blixtteknologin för belysning av förare och nummerplåt är viktig för att skapa bra överträdelsebevis. Och vi jobbar med mjukvara. Vi jobbar med en affärsmodell med hävstång. Vi har den här konkurrenskraftiga teknologi med en överlägsen teknik. Vi har, till skillnad från konkurrenter, så har vi då på de marknader som kräver sekundär hastighetsverifiering. Alltså vissa marknader så anser man inte att radarteknologin som våra konkurrenter använder är tillräckligt rättssäker, utan de kräver ett andra system för att verifiera den hastighetsmätningen. Radarimpulser, alltså man måste ha två olika sensortyper. Det gör att vi har det inbyggt, den sekundära hastighetsverifieringen, vilket gör att vi har lägre tillverkningskostnader och lägre installationskostnader i vårt system. Vi jobbar med en outsourcad produktion, fullständigt outsourcad. Vi har därmed tillgång till en hög kapacitet som gör att vi kan ta stora kontrakt som vi har gjort i Saudiarabien och Dubai och även Sverige och leverera ut dem på relativt kort tid. Men vi har ändå låga fasta kostnader för den här kapaciteten, med att den ligger ute på dubbla kontraktstillverkningskedjor. Vi jobbar med egen säljledning från vårt kontor i Jönköping, men har lokala partners i de 25 länder, jag tror det är några fler just nu, men i de länder där vi verkar. Det är också en hävstång i vår modell. I de stora projekt vi tar så får vi fördjupade kundrelationer, och de blir ganska långa kundrelationerna. Och det skapar en förutsättning att göra en eftermarknadsaffär. Att bygga en stabil affär är ett högt prio vi har. Vi har problem i Sensus att vi har jobbat med stora projekt, vilket leder till att vi långa tider inte får några ordrar, och sen får vi stora ordrar och ska leverera ut. Det leder till en svängighet i omsättningen. Men när vi bygger vår installerade bas med de här stora projekten då, som vi har vunnit de tre största, Sverige 2005, Dubai 2008 och Saudiarabien 2008, så bygger vi också en möjlighet med en befintlig kundbas, och det är den blå staplarna visar på vår omsättning här. Hur vi då har ökat vår affär med befintlig kundbas kontinuerligt, och förra året uppgick den till 90 miljoner. Och när vi sen kan lägga Saudiarabien till den installerade basen, så kommer vi ha ytterligare större möjligheter i vår befintliga kundbas att göra affärer. Dels tilläggsaffärer och dels eftermarknadsaffärer. Och givetvis försöker vi kompensera den här svängigheten också med en bredd i marknadsbearbetningen som vi jobbar med. Lite grann siffror. 2008 var ett bra år för Sensus. Vi tog flera stora order. Saudiarabien, en order på 177 miljoner kronor. En parentes kring det. Saudiarabien var en order vi tog, och vi levererade ut en liten del innan kunden slog stopp i det projektet i Saudiarabien. Och det projektet jobbar vi med. Affären lever, vi har ett kontrakt. Dock så har då inrikesministeriet i Saudiarabien gått in och börjat koordinera mellan de tre olika konsumtionsbolag som finns, varav en är vår slutkund. Och det har lett till en fördröjning i projektet. Jag hoppas att det här ska lösa upp sig snart, men just nu har vi ingen leveransplan. Så det var ett stort projekt vi vann 2008. Dubai, 60 miljoner som vi levererade ut 2008. Och Svenska Vägverket, tilläggsbeställningar, 30 miljoner. Vi ökade marknadssatsningen då för att få bredd i marknadsbearbetning. Vi har fördubblat marknadsorganisationen. Vi har en väldigt hög aktivitet i marknaden på förfrågningar som vi jobbar med och offererar. Och vi är med på väldigt många ställen världen över just nu.
Vi breddade också produktutbudet. Vi färdigställde ett stort projekt vi har jobbat med Banverket, där vi arbetade med järnvägslösningar. Där vi i princip använde en fartkamera, fast modifierad och något mer sensorteknologi, där vi detekterar tågen när de kommer in. De sitter ovanför järnvägen och så detekterar de tågen och så tar de kort på strömavtagaren som tar ner ström från kontaktledningen. Och så fotograferar vi den och hittar skador då i strömavtagaren genom bildbehandling. Och skador i strömavtagaren riskerar att riva ner kontaktledningen, och det står för ungefär 30% av förseningarna i tågtrafiken. Därför finns det en väldigt hög kundnytta i att kunna hitta det här automatiskt och varna innan kontaktledningen rivs ner. Och där har vi installerat 10 system för Banverket, och de planerar en utbyggnad. Vi har installerat ett system i Finland och ett i Norge, där det också finns budgeterat för fler system när de väl har testat färdigt de här första systemen. Just det. Ja, det var ena produkten. Sen har vi jobbat med fordonsidentifiering, alltså nummerplåtsläsare. System som automatiskt läser nummerplåtar, och det kan användas till ett antal saker. Ibland så ser vi att det utvecklas den här marknaden som där vi med fartkameror, där man istället mäter mellan kameror och inte exakt vid en kamera bara, eller vid de punkterna där kameran finns. Och det ser vi händer i England och i Holland till viss del, och det är något som vi tror kommer, och därför har vi utvecklat teknologin för det. Och vi har sålt ett system till Australien förra året som nu testas. Intäkterna under 2008 var 127 miljoner kronor, och befintliga kunder stod för 71% av det. Bruttomarginalen var då 54%. Över året räknat, 55% året innan. 55% var det även sista kvartalet och sista halvåret förra året. Rörelseresultat var 27 miljoner och nettoresultat 20,8. Första halvåret i år har varit tyvärr lite tunt. Vi hade intäkter på 34 miljoner jämfört med 17,8 förra året, och av de 34 så är det en valutaeffekt på 17,4 miljoner i uppskrivning av kundfordringarna i Saudi-projektet. Och det beror på att vi la om valutasäkring. Vi gjorde det projektet vid halvårsskiftet från en kurs på 9,35 kronor per euro till 11 kronor per euro, och det fick en effekt i att vi skrev upp kundfordringarna, men också en kostnadseffekt eftersom vi har ursprungligen säkrat på kursen 9,35 på en negativ effekt på 20 miljoner, så att nettoeffekten blev 3,6 miljoner minus på den valutaeffekten. Där bruttomarginalen blev för halvåret 21,1%, men om vi rensar bort valutaeffekten i Q2 då vi levererade i större omfattning, så blev det 62% bruttomarginal på den operativa verksamheten. Vilket båda gott för nu levererar vi ut här under det här kvartalet affärer som vi tog in under förra kvartalet.